Det finns debutanter och debutanter. Den danske författaren Thomas Korsgård, han var bara 21 när han debuterade med den här makalösa barndomsskildringen Om någon skulle komma förbi. Den är löst baserad på hans egna uppväxt och handlar om Tuve som är 12 år och äldst i en syskonskara på 3. Den ekonomiska krisen i Danmark, den har slagit hårt mot jordbruket och Tuves pappa är en av många småbönder som har svårt att få tillvaron att gå ihop. Den allt bittrare pappan sliter på den skuldsatta gården och tar ut sin besvikelse på sina barn. Mamman kan inte skydda dem, för hon har glidit in i en svår depression efter en abort. Hon tillbringar sina få vakna timmar med att spela nätpoker. Korsgård, han skriver rakt och osentimentalt och återger känsligt ett brådmoget barns nyktra blick på tillvaron. Och hade det inte varit för att han hade ett öga för det tragikomiska, då skulle det här kunna bli en eländesskildring utan like. Men nu känner läsaren istället starkt med Tue och inser att han har kraft att ta sig vidare i livet. I sin nya mångdimensionella roman Ovanjorden så skildrar Mikael Berglund med stor känslighet en relation som ställer många existentiella frågor på sin spets. Vad är egentligen samhörighet? Kan man komma någon verkligt nära som kommer från en annan kultur och lever ett helt annat liv än man själv gör? Huvudpersonen Oscar kommer från Lycksele. Han har arbetat på förskolan i Ammarnäs över sommaren. Han är omtyckt av barn och föräldrar, men han känner att de ser på honom som på en främmande fågel. Någon som egentligen inte riktigt hör dit. Till ett barn, den lille Jon Erik, så har han dock fått en varm och nära relation. En liknande omedelbar närhet känner Oscar också till Jon Eriks syster, renskötaren Eja. När hon en av hans sista dagar på jobbet överraskande ger honom ett stort förtroende så inser han att han är förälskad i henne. Men Eja är gravid med barndomskamraten Ailo som också är renskötare. De delar bakgrund och tillvaro och tycks förutbestämda för varann. Oscar lämnar Ammarnäs, men hans tankar letar sig ständigt tillbaka till Eja.